Så vem är det? Ja. Du, är det någon karaktär? Du gör ju så himla många, jag kan inte räkna alla. Ja, just nu, är det någon som är just bäst nu är roligast? Mikael Persbrandt, för jag har hittat ett helt eget sätt att göra på honom. Jag trycker på struphus här. Så. Ja. Och sen min grej är ju att jag håller på att byta röster så snabbt mellan olika... Ja, just det, du gör paneler, mycket paneler. Ja, det är mycket och paneler idag, så att det blir i högt tempo så här byta. Ja, men, ett exempel. Ja, tänk till exempel att den gamla radiopratare Ulf Elving i TV skulle han säga så här. Ja. Hallå, hallå och välkomna ska ni vara till Macho TV. Mm, vad kul förstås. Dagens ämne är hur går man igenom rutan? Alltså TV-rutan förstås. Mm. Och Mikael Persbrandt, du är en av panelmedlemmarna. Hur gör du för att gå igenom rutan? Gå igenom rutan? Det ska väl du bara skita i din krullhåriga flin, Petter. Ja, det var kul förstås. Tack så mycket. Och Jan Guillou, hur gör du? Jag brukar sätta mig på en hög pall och så ser jag allmänt spännande och dramatisk ut. Ungefär som mina böcker. Dramatisk? Vad fan vet du om dramatik? Du skulle vara med på en personalfest på Dramaten. Där kan man snacka om dramatik. Oj, då. Det går ganska hett till här förstås, hör jag. Och Göran Persson, vad säger du? Ja, jag var med Nitra på Systembolagets personalfest. Så jag vet vad det kostar. Och det var oerhört dramatiskt. Jaha, nu handlar det faktiskt om att gå igenom rutan. Jan Guillou får en chans till. Jag som förre ordförande i Publicistklubben och allvetare i Aftonbladet. Så ska du bara ha en stor fet smäll. Oj, jag tror inte vi kommer så mycket längre här förstås. Vi får väl höra lite med en expert här, Lars Leijonborg. Hur gör du för att gå igenom rutan? Ja, jag har det nog med för, tror jag. Ja. Det gäller att göra sitt bästa och det kan man bara om man är medelmåttig. Och där var det slut. Tack så mycket.